inte ta ditt samtal just nu. Men du kan lämna ett meddelande efter signalen. Alltså, lyssna på mig, bror. Det jag tycker du borde göra, det är en gangsterlåt, okej? Folk är dö för de här råa låtarna. Och jag vet att det inte är din stil. Men hade du gjort något sånt, bror? Jag vet att det hade blivit brutalt. Så säg mig, grabbar, är ni hårda? Så det låter på låtar. Medan ni satt och håna. Vi satt där och skåla. Grabbar, ja, ni hårda. Bara när ni är kåta. Har du någonsin blivit råna? Dags att vara på tårna. Satt på en KTM i min väska. Jag hade en 45. Redo för allt som kan hända. Kommer inte vända. Jag ville då skulle tänka, vem är han? Alltid med en tabanja. Redo hämta parana. Alltid med en bandana. Klipp, du vill inte smaka på min Uzi. Tjänar om jag byter ut en kille mot en Gucci. Tjänar för jag gillar göra scenen som en movie. Vår boni, ligger det på riktigt, vad tror ni? Coolin, jag kan addera denna otroligt. Soligt, bara då kommer då det roligt. Tulli, jag vill avvänta det för din Louis. Det bryr sig, du borde vara orolig. Ingen som anade det, vad som ska komma typ ingen som vet. Bara mina grabbar enda som vet. Bara mina grabbar enda står del. Känns det då sjukt, jag var känd för att skapa en scen. Börjar bli känd och vill ha mig på scen. Kärleken jag känns skådespeleri. Man kan tro att ni visar kärlek bara för en scen. Kan du bete dig, sluta tro, ja du bete dig som någon man. Inte känt nu, se mig som bror, nu när man gjort lite para. Försöker dra ner mig, inga ord, bara ler, de vet ingen kan. Då säger Elai det du släppt emot. Detta EP kommer visa er Elai.